Jag vet inte, vi kanske ska introducera videon också. Tjena, tjena, vad kommer det här? Nu ska vi spela lite Dead Rising 3 med Saintro! Jo! Vad kul! Det där var ett väldigt, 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 så här, vad heter det? Spontan introduktion. Ja. Okej, okay, let's go outside. Oj, det ligger briller här. De vill ha. Ja, jag tog också upp dem. Stek. Men du, jag vet vart vi ska gå. In hit. Här finns det kläder. Ja, jag tycker dit och bitter. Fast det negativa är att det är kvinnkläder. Jag kan ingenting. Man sprinta? De här, det här kommer bli så jävla sexigt. Kolla. Och de här. Oh my. Alltså, oh my. Så jävla sex. Nej, jag också. Jag också här. Oh, oh. Du ligger pengar här i, tror jag. Det är fan kassaapparaten. Jävlar vad jag kastade iväg den. Vänta, här finns några andra. Ja, det var också en Daisy. Wow! Nej, det var inget. Nevermind. Vad var det här för någonting? Limited edition Frank. Oh, nice. Jag fick en Frank. Hey. Nej, släpp ner henne. Släpp henne. Okej då. Hon har inte gjort dig någonting. Flög små bit. Okay, let's go outside. Veva! Up! Åh, här är en sån hatt. Nu ska vi försöka fixa så att man får den här på sig. Se vad man gör. Hur gör man? Jag vill att de ska hamna på en subbe. Står och snäckar han. Här är det! Man ska typ kunna sätta dem på huvudet. Alltså, det ska tydligen vara en jättestor open world på det här spelet. Oj, hoppsan. Oj, oh, en pistol! Jag vill ha en pistol. Jag har redan en pistol. Det är ingen typ pistol. Ja, men jag vill ha den. Min pistol. Vet du, vi ska ju dit bort. Det är 140 meter dit. Så, här. Åh, det är sprit. Okej, det kan vara viktigt att ha. Åh, ett baseballträ, jag vill ha. Aj! Du ska kasta på oss om, så ska kasta på dig. Smaka baseballträ. Ah! Jävel, hörs. Vart tog du vägen nu då? Vad ska du? Fan, polisen skjuter ju. Smart som. Pit, vi ska göra pit. Oh, det finns, ja, det finns en ritning där uppe på polisbilen. Ja, det. Ja, där. Det var en heavy metal. Jo, allt du tar upp får jag också. Okej, okay, nice. Kolla nu. YOLO! Nu kör vi! Vebop! Det är bara att köra. Skjuter mig bara. Ja, det är lugnt. Du bara rushar. Ja, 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 jävla. Alltså, jag kan inte sprinta. Håll in, vet du, skift. Nej, just det, du. Det var inget. Nevermind. Håll in skift. Det var inget. Så gör vi, Jag spelar med handkontrollen, jag styr med handkontrollen nu. Nevermind, okej. Okay. Åh, det är flygplan här. I'm coming. Jävla högt det blev nu. Jag har fortfarande 60-aste byxorna i... Du, det ligger granater här inne. Gör det. Ni alla kastar med dem. Här, kastar dem rakt ut här. Oh! Nu smäller det. Åh, oh, jäklar vad han flög. Var tog du vägen? Jag är bakom dig. Där, kolla. Granat! Fly on the wings of love! Nej, jag måste inte mitt vapen. Oj, jag har inte heller mitt vapen. Har jag något vapen? Har jag en handgranat till? Vad fan, jag zombisar! Oj, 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 oj! Vad gör du nu? Inspekt! I'm coming! Varför är det två pistoler för? Vända. Vem är det som pratar? En tjej? Skit jävla, han flög, sa du? Nej, vart är du? Nej. Precis, jag ska bara sänka ljud lite. Musiken ska sänkas, så. Jävlar! Dra vi dit vi ska. Bob is dead. Jaha, stackar ut Bob då? Ja. Okej, vi ska upp här alltså. Nu ska det den här bruden. Tog inte du på dig en sån... Jaha, vad fan har du för jävla tröja på dig? You're hot. Jag tycker jag är hetare. Har du sett min tajta baja eller? Look at my baja. Anna, får jag skjuta dig i huvudet? Jag gör en sak nu. Kolla nu.
Nej, det försvann. Nej, det är här. Säg till oss. Vadå? Ta emot min pistol. Nej, det gick inte att kasta pistolen. Fan. Vänta, ta emot den här. Vänta. Men... Jag taste mot... Nej, blä! Ta emot den här. Nej, men vad fan? Jag trycker på fel knapp, okej. Okay. Ta emot. Okay, babbla med henne. Kolla mitt hopp. Så jävla sexy. Bla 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 bla. Åh, hon är så gangsta. Kolla, jag kan slå henne. Ah, det slog mig. Bitch. Aj. Tog tärna, okej. Okay. Bra. Spray av, nu ska vi vara gangsta och spraya lite. Vad vill du? Så kolla, jag blör dig som fan. Jag måste gå byta kläder, BRB. Jag kommer. Men jag kan inte sprinta på handkontrollen. Så det lär ju gå på något sätt. Där, jag hittar. Åh, så jävlar! Ja, ah, det ringer i telefon. Nice. Svara. Jag hann inte. Oh, aimbot. Åh, jävlar! Vad för det? Jag kör ju med handkontroll. Det är klart jag är aimbot. Åh, en rullstol! Här, kan du sätta ja. Dig? Ja, jag kan skjutsa dig! Vänta. Sätt dig i den, om det går. Nej! Går det att sätta sig i den? Nej, det går inte. Akta bakom dig! Jag är dynamit. Fire! Aj. Aj! Åh, vad är det här då? Tessa, sätter du då? Kolla en navkapsel. Vänta. Ta min navkapsel. Det går inte. Fan. Jag vill åka rullstol med dig. Här, jag kastar navkapslar på dem. Åh, jävlar! Aj! Bråkar inte med kompan. Vapen är för fjollor och amatörer. Alltså, det hade varit bra med något liv. Oj. Eller någon... Något vapen. Ja. Okej, okay, here we go. Du-dun-dun-tsch. Aj! Jag råkar slå dig. Kan vi skada? Ja, ah, vänta. Jag hittade en batong. Vi borde ta varsin sån här, sen åker vi runt. Oj. Jag hittade en batong. Kör vi. Batong är typ värdelös. Du flög iväg! Hittade en batong. Jag kommer! Så kommer du med rullstolen? Ja, en zombie rullstolen! Vi kanske skulle ta oss dit vi ska. Ja, jag ska kasta den här då. Hörs. Spring! Ska vi ta den här som är 74 meter bort? Ja, du är instängd någonstans här. Åh, jäklar! Kom zombies flygande! Jag kommer! Jag tar den här vagnen så kör vi. Kolla, ni ska vi gå här? Du har dina armar bakom här! Dina armar bakom ryggen så springer du bara runt. Sluta skratta, jag skrattar bara för att du... Om du ska inte skratta, jag. Gör det nu, testa och säga. Ja! Bilen flög iväg! Okej, nu springer vi hitåt. Åh, shit. Åh, vi är tårögd för fan. Ja, jag också. Nu ska vi sätta dig spröret med händerna bak. Åh, vad är det här då? Kom, jag har en hjälm. Clear, ja, man måste clear här. Aj. Du dör ju nästan, du måste ju äta någonting. Jag vet. Åh, en katana! Oh, let's slice all them. Nej, det finns mat här borta om du vill ha. Bananas. Åh, jävlar, alltså du flyger runt! Vad tror du bananen där? Du kan slåss med en zombiehand. Jag käkar bananer, jag är en apa. Du borrar i mig. Sorry. Alltså... Katana! Åh, här smäller det. Hej, crackers! Öppna här. Ja. Så. Easy. Spårar ur.
Det var så jävla kaos ju. Alltså, kom jag att sexiga kläder. Alltså, jag kan tänka på vad han tänker när han kommer och säger vad tjena. Folk kommer tro att vi har tagit tjack för fan. Alltså, vad snygg han är då. Kan du ta allt seriöst när han går ut med de här kläderna? Vadå, ser du min gubbe? Mm. Vi kommer säkert få döda han. Jag blir lika håriga ben jag hade. Ja. Så är det som så. Åh, fy fan. Ja, jag tror vi ska döda han. Och jag nu ska döda han, nu jävlar. Hoppas jag får behålla min katana. Där ligger min katana. Nej, jag har en katana. Vart är du? Där. Aj, jag sprang in i trä. Jävla aj! Jävlar! Hörru, bråkat inte med kompa här. Och jäkla, han är ju kaos han. Jag har en katana. Aj! Du på mig, du. Hur lätt är det här? Det är skitsvårt. Åh, där har jag! Här mat. UB! Du måste äta mat då. Jag vet, men tror det finns några bananer heller? Vad sa han nu? Först ett ninja ju! Eller man är så smär va? Focus the psycho stod nu. Vad är han? Han är uppe på en pelare där uppe. Ja! Vänta, jag kastar min katana. Varför kastar du borren på? Jag vet inte. Nej, ta katana. Visst det? Alltså dö! Nej, visst det? Det här man spelar mot en boss. Aj! Åh, det finns kaffe där. Wow, vad händer nu? Jag vet inte, han skriker. Han stampar. Ah! Oh! Bomber! Jag tar den här juicepaketet. Åh, det finns en alltså drive för det här. Vad sa du? Ta han. Jag pickar den. Ta den där. Fult där. Ah! Aj. Wow, han är fan. Han är galen. Aj. Aj, runt. Alltså vi lär ju ta. Ja, fan. Nu, slice it. Nej. Alltså, kom igen då. Snart. Ja, crazy. Aj, smaka bacon. Det är ju ont. Det slår i luften. Ja, vi tar den. Ja, sluta hoppa, kom nu. Taste it, bacon powder! Yeah! Bacon just powder, det. Yeah! Kinesjävel. Jag vet inte. Precis, vi bara vet inte. Alltså, vad snygg han är. Jag undrar hur han känner sig. Jag fick spöet om en sån där. Vad är det som är bilden här? Vad fan snackar du? Who give a fucks? Vad fuck you? Jag tror man får hans vapen. Nu är KP. Alltså skriker han på Gud eller vad gör han? Ingen aning. Det blir säkert en jävla monster typ. Han dödar sig själv. Hej! Lika bra, han är ju retard. Tyckte han verkar ganska bra. Jag vill ha hans halsband. Jag vill ha det. Jag vill ha hans halsband. Åh, jag tar nyckeln. Jag tog den här. Noob. Jag ska bara logga ut från friend. Snabbt bara. Så. Ja, nu kan vi spända points. Ja, kom igen. Nice! Jag kör på... Ja. Alltså, ska vi köra på olika specialisations-grejer, typ? Vi satsar på en sak var, typ. Okej. Okay. Då kör jag på typ... Jag kör på pistolen. Jag kan inte göra det. Alltså. Nu är det där, life. Alltså, jag fattar inte, vad fan ska man ta då? Agility eller... Agility springer ju snabbare. Okay? Jag vet. Springer. Det står ju där nere vad du får. More ammo means more dead zombies, okej, ta den. Uppgrader Emily. Mer ammo för det, tror jag. Emily, så.
Skills då, kan man också välja. Jag tar den där will. Jag kan inte ta den, jag kan inte välja någon. Nej, nej, jag har fått dem ju. Oh my god. QQ. Oj! Jag ser testa, jag råkar slå på dig. Jaha. Vadå, chilla! Är det någon som på den här då? Oj. Oj! Chill the hell down, bro. Vad för fan det här spelet alltså. Oj, ja, tja. Slice han en bitar. Kolla här då. I'm a samurai! Det här spelet är så jävla brutalt alltså. Det här vapnet. Är det OP? Ser du, kolla. Vad fan är det inte annars med min Skype? Alltså, fan. Okay. Good job, man.